Ytterligare ett sätt att beskriva den breda uppgång i den svenska ekonomin som vi nu ser, det är att titta på exporten som vi tror att kommer att fortsätta att växa, den röda linjen. Där ser vi ju ett väldigt tydligt utslag i just detta att världshandeln har kommit igång igen och fortsätter att växa. Det som då brukar inträffa, det är att så småningom så kommer investeringarna igång, den gula linjen. Och som vi ser här så kommer också investeringarna att så småningom komma tillbaka till sin tidigare nivå. Och konsumtionen växer mycket långsammare. Därför att där ser vi ju inte lika stora svängningar och inte lika stor dramatik när det vad som har hänt i svensk ekonomi. Men även där så får man säga att vi ser framför oss en god utveckling av den svenska konsumtionen. Om man översätter detta till arbetsmarknadstermer så ser vi också en stadig förbättring på arbetsmarknaden. Det är naturligtvis oerhört glädjande om vi tittar på den prognos som vi gjorde sommaren 2009, den blå sträckade linjen. Att vi hade fel, vi kom inte ens i närheten av den topp som vi trodde då. Utan nu återgår arbetslösheten till någonting som vi är mer vana, någonting som vi känner igen. Och det betyder att så småningom här mot slutet av perioden så räknar vi med att arbetslösheten hamnar kring 6,8 är den siffra som vi har i vår rapport. Och det är naturligtvis någonting som är väldigt, väldigt bra och tillfredsställande när utvecklingen nu ser ut att bli på det här sättet. Det kan också vara värt att nämna här, vilket ju inte syns på den här figuren, att om man beskriver den utveckling vi nu ser i bruttonationaltermer så är nivån på BNP tillbaka till den nivå som vi hade mot slutet av 2007 någon gång ganska tidigt nästa år. Och det betyder att mätt på det sättet så har vi gått igenom hela den här cykeln under några år och kan då blicka framåt. Och det här betyder att om man beskriver det här i termer av resursutnyttjande i den svenska ekonomin så kommer resursutnyttjande en bit in på vår prognosperiod här att vara någorlunda normalt. Eftersom vårt jobb är att se till så att vi klarar vårt inflationsmål på 2%, som när man då ska översätta detta till inflation i inflationstermer, och här är inflationen mätt utan ränteförändringar, så ser vi att den senare tiden har vi legat ganska nära vårt inflationsmål på 2%. Vi räknar med att inflationen faller en del den närmaste tiden. Det är en konsekvens av låga löneökningar och en apprecierande krona. Men sen, givet de efterfrågeförhållanden, givet den tillväxt vi ser framför oss de närmaste åren i svensk ekonomi, så kommer det så småningom att leda till ett ökat inflationstryck, och det leder då till att inflationen så småningom närmar sig 2%. Om man mäter det här istället i KPI-termer, det vill säga inkludera räntehöjningar, så ser ni här att KPI efter ett tag kommer att ligga över 2%, för det inkluderar då de räntehöjningar som finns inbyggda i den här prognosen. Men så småningom när vi går mot ett framtida stabilt läge så kommer det vara så att KPI och KPIF kommer att ligga ganska nära varann. Och för att åstadkomma detta så är då vår bedömning att vi behöver höja räntan som vi just nu har gjort. Och vi behöver fortsättningsvis att höja räntan under överskådlig tid. Men givet att inflationsutvecklingen, ränteutvecklingen i vår omvärld och konjunkturåterhämtningen i vår omvärld kommer att bli lite långsammare än vad vi har trott tidigare, så gör vi nu bedömningen att det kan gå lite långsammare innan vi så småningom, och i det här fallet då bortom vår prognoshorisont, hamnar på någon slags genomsnittsnivå kring 4%. Det kan också vara värt att något beskriva vad som har hänt när det gäller penningpolitiken och de fasträntelån som vi har haft. Vi har ju haft tre stycken fasträntelån utelöpande på nästan 300 miljarder under en ganska lång tidsperiod. Och de här fasträntelånen, de har då förfallit pö om pö på precis det sätt som vi har
som vi har angivit. Och det här innebär då att om man betraktar storleken på vår balansräkning i förhållande till, säg, Bank of England, ECB och Federal Reserve, så ser vi här att vår balansräkning är nu på väg ner mot en mera, mot en normal nivå. Och det återspeglar då det faktum att eftersom vi har en god ekonomisk utveckling i den svenska ekonomin, eftersom vi inte har några större bekymmer när det gäller den svenska finanssektorn, då ter det sig också naturligt att penningpolitiken och det sätt på vilket vi utövar penningpolitik i det dagliga återgår till den teknik som vi har använt under mycket, mycket lång tid. Och det är också vad då den här figuren, den här bilden återspeglar. Och då är dagsläget sådant att det är bankerna som numera löser sin kortfristiga finansiering sinsemellan på den svenska penningmarknaden. Det finns fortfarande i och för sig ett litet likviditetsöverskott i systemet, men det kommer så småningom att försvinna när vi har ytterligare några väldigt små lån till rörlig ränta som är utestående. Men i allt väsentligt så innebär det här en återgång till det normala, en normalisering när det gäller vad som sker på svensk penningmarknad. Sen blir det naturligtvis lite diskussioner och det blir en anpassningsperiod som vi nu går igenom, eftersom vi under 2 års tid medvetet har skapat ett mycket stort likviditetsöverskott på en rad olika sätt i det svenska finansiella systemet. Men som alltid, det här med räntesättning, framförallt räntesättning i framtiden, inte gårdagens beslut, det är en prognos, det är inte ett löfte. Det här är den bästa bedömning vi gör för närvarande när det gäller att bedöma vad som är mest lämpligt när det gäller svensk penningpolitik, så att vi klarar en god ekonomisk utveckling och vårt inflationsmål på 2%. Sen kan som alltid allt möjligt inträffa, både det ena och det andra. Vi har med som brukligt även denna gång ett antal exempel i den penningpolitiska rapporten. Skulle det vara så att vi får en ännu snabbare återhämtning än vad vi har sett i den svenska ekonomin, ja, då finns det skäl att tro att det leder till högre inflation. Och i en sån värld så blir det då angeläget för oss att höja räntan lite snabbare än vad vi annars skulle ha gjort. Skulle det å andra sidan vara så att vi får en svagare internationell utveckling än den vi nu ser framför oss, Och då har vi ju här en internationell utveckling som är tudelad i den meningen att världstillväxten är god, men några stora ekonomier eller ekonomiska block växer ganska sakta. Och skulle de stora ekonomiska blocken fortsätta att växa och växa ännu långsammare än vad vi har trott, ja, då får vi en annan ränteutveckling i omvärlden. Det slår så småningom en del på svensk ekonomi. Och i så fall i ett sådant scenario så är det troligt att vi skulle behöva skjuta svensk räntebana lite grann åt höger. Det vill säga räntehöjningarna kommer då i så fall att gå lite långsammare. Men inte icke desto mindre så är det så att den prickade banan där, det är vår bästa bedömning i dagsläget när det gäller vad som är lämpligt och vad som är bra för svensk ekonomi och vad som krävs för att vi ska klara vårt inflationsmål på 2%. Så låt mig då sammanfatta. Svensk ekonomi växer snabbt. Svensk ekonomi växer snabbare än många, många andra länder. För närvarande har vi ett lågt inflationstryck i Sverige. Det här inflationstrycket kommer att växa gradvis men ändå ganska försiktigt under den här tidsperioden. Och det innebär då att för att vi ska klara vårt inflationsmål på 2% så behöver vi gradvis höja räntan. Och det är det som vi har då bestämt oss att göra med en kvarts procentenhet igår. Tack!